30 år kille från Skåne. Ja, vad ska man säga? Målvakt. Ja. Det finns inte så mycket att säga. Hur trivs du hittills i Örebro då? Ja, väldigt bra. Ett bra gäng här. Staden verkar trevlig också, så att jag tror det ska bli bra. Ja. Jag har varit här och spelat många gånger. Det verkar vara ett bra intresse i staden och fina arenor. Det är bra. Är det bara positiva minnen från när du har varit här? Ja, jag har faktiskt ett hemskt minne. Rickard Rickardsson gjorde mål på mig faktiskt. Ja, det var det jättemånga. Ja, det kändes lite tungt förstår jag. Ja, det var tungt men det var bara att lära. Hur skulle du beskriva dig själv som målvakt då? Reaktionssnabb, bra en mot en. Stark i luften. Precis som Tom och jag tittar på träningen lite grann så verkar du också vara en kille som snackar mycket med spelarna i spelet. Ja, jag försöker styra men jag underrättar för dem och det underrättar för mig också. Hålla mig i koncentration så att det är något jag försöker. Mm. För mig finns det bara ett mål och det är såklart första platsen. Det är inget annat jag tänker på. Du har varit i både Grekland och Norge lite som utlandsproffs och sådär. Kan du berätta lite om den tiden? Du stod inte så mycket där i Norge. Vad var det som hände där? Nej, jag kom ju dit väldigt sent. Jag skrev på samma dag som ligan startade i princip. Det är svårt att ha en hel försäsong på dig. Jag fick lite Europa League-match och några cup-match och så, men det blev lite speltid. Det var väl därför jag ville röra mig också. Det ser jag bra som ett bra alternativ. Men jag hade ett väldigt bra år i Norge ändå, så att så bara skit var det inte. Kallt idag, hur funkar det? Väldigt kallt, men det är helt okej. Det är skönt att vara igång? Absolut, det är väldigt skönt.